Nu vill jag presentera Anders Nordlund, fastighetschef på Kopparstaden, som har föreläst på upphandlingskonferensen. Och min första fråga är, hur gynnas ni som fastighetsbolag av att köpa vindkraft? Ja, vi ser ju så, som att vi får ju ett mycket stabilare elpris. Vi får ju ett elpris som mer är beroende av räntan och räntemarknaden än ett elpris som varierar gentemot då den elbörsen Nordpol med stora variationer i elpriset. Ja. Hur gynnas era hyresgäster? Ja, vi kan ju göra mycket bättre budgeteringar i och med att just att vi får ett stabilt elpris. Naturligtvis så vi sänker våra kostnader. Vi får även en viss intäkt i det hela. Och det gör ju att vi behöver inte ta ut den hyreshöjningen kommande år som vi egentligen skulle ha behövt. Ja. Vad är ditt råd till andra fastighetsbolag? Vilka är de tre dikeskörningarna som man skulle kunna göra, som du skulle vilja varna för? Allt handlar om skatt och moms. Det här är inget tekniskt projekt, utan det är ett ekonomiskt projekt. Det är fel att lägga en sån här investering på en teknikavdelning.